Idag ska vi inte göra så mycket. Det är fin värld, så jag tänkte sola bara. Sen får vi väl se. Min hund kommer. Han ska lägga sig i sovrummet för det är kallt. Om ni undrar varför det ser ut så här är för att vi flyttar om 2 veckor. Så det är lite kaos just nu. Klockan 10:25 så ska vi gå och sola i trädgården. Om ni undrar varför det är sånt här stängsel runt om hela gräsmattan. Det är bara för att vi har en hundvalp och han ska inte vara i gräset. Och varför han inte ska vara i gräset är bara för att han inte ska bajsa här. Han ska lära sig att bajsa när vi är ute på promenader. Det är bara därför. Om ni har Snapchat, då har ni kanske märkt den här appen. Bitmoji. Man kan skapa sig själv. Så kan man ha en massa emojis. När man skriver sms till exempel som ett tangentbord. Eller så kan man ha det på här. På Snap. Som jag har gjort en story på. Att man kan skapa sig själv så att mina kompisar också ska ha sånt här. Jättekul. Om ni har Snapchat så kan ni gärna adda mig där. Kan man inte se? Fokus. Så. Daria 97 Daria. Så kan ni se vad jag gör om dagarna. Inte så jättespännande, men vad är sommar utan glass? Chokladglass. Så gott.
Nu ska pommes ätas. Så gott. Min fina trädgård. Har inget bord här så jag får sitta i en solstol. Det funkar.